jag ska lösa den här ekvationen. Jag tittar var jag har bråken och jag har här och där har jag en etta. Så jag subtraherar med det här rationella uttrycket på båda sidor. Så får jag följande här då. Jag får att 1 är lika med 3x plus 1 minus 1 genom 4x plus 4. Så där. Jag tar och bryter ut en 4 ur den här nämnaren. Så jag får 3 genom x plus 1 minus 1 genom 4 x plus 1 då. Så där. Lika med den här ettan. På det där sättet. Och då ser jag att för att få de här liknämningar så måste jag förlänga här med 4. Så då gör jag det. Så jag får då 4 gånger 3. Det är 12. Genom 4 x plus 1 minus 1 4 x plus 1. Sådär. Är lika med 1. Så då tar jag och sätter på gemensamt bråkstreck. 12 subtraherat med 1. Det är 11. 4 x plus 1. Sådär. Är lika med 1. Och så sen multiplicerar jag med nämnaren på båda sidor. Så får jag att 11 är lika med 4 x plus 1. Sådär. Multiplicerar in 4. Så får jag 11 är lika med 4 x plus 4. Jag tar minus 11 på båda sidor. Så får jag, förlåt, jag tar minus 4 på båda sidor. Så får jag 11 minus 4, det är 7. Lika med 4x. Och så sen så sätter jag bara x på vänster sidan. Dela med 4 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 7 fjärdedelar. Och där har jag mitt svar.